vi ser fel, säger han. Nej, det sa jag. Jo, det uttryckte du så. Det är inga åsnor. Vad är det då? Nej, vad var det du sa? Det är till och med 6 åsnor. 7 åsnor. Det ser du väl att det är åsnor. De är som står närmast där, ser du att det är åsnor. Ja, nu säger jag det. Ja, tack. En flock där och en flock här. Ja, exakt.